Välkommen tillbaka Det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom räkneregler för potenser. Alltså vi har potenslagar. Heter den, och hur man ska hantera dem. Okay. Eh, om du vill hänga med så ser du i sidan 44. Okay. Som du ser här nu, det står potenser. Står där. Den här hittade jag eller plockade jag ifrån Formelblad som förmodligen du kommer att få av din lärare också. Så om du, om du kommer att, eh, vad heter den, få den så titta på den på det sättet. Jag ska gå igenom dem och jag ringer in den som jag ska gå igenom. Du kommer att få se samma bild som det här. Men jag ska ringa in den som jag går igenom. Till exempel den här första som jag ska gå igenom är den här. Vad betyder den? Om jag skulle multiplicera ett tal som har samma bas men olika, det spelar ingen roll äh, exponenten så vad jag gör är att jag ska bara addera dem alltså 3 upphöjt till 4 plus 2 så får jag 3 upphöjt till 6. Om vi skulle titta varför, därför, därför att det 3 upphöjt till 4 betyder 3 med tre, multiplicera med 3 multiplicera med 3 multiplicera med 3 och sen 3 upphöjt till 2 betyder 3 multiplicera med 3. Så ser du att 2, 4, 6 gör 3 upphöjt till 6 upprepande multiplikation. Det är det på grund av den. Så kom ihåg när du adderar, äh, när du multiplicerar två exponenter med samma bas. Det är jätteviktigt att de ska vara samma bas, 3 och 3 där då adderar du bara exponenten. Det nästa är den här Vad säger den här lagen? Den säger så här om jag skulle dividera två exponenter med samma bas. Jag kan bara subtrahera deras så om jag skulle använda samma tal som jag har haft innan. Där 3 upphöjt till 4 med 3 upphöjt till 2 så får jag 3 upphöjt till 4 minus 2. Så får vi 3 upphöjt till 2. Varför det? Så om vi skulle expandera den så vi har 3 multiplicerat med 3, multiplicera med 3, multiplicerat med 3. Genom 3 multiplicerat med 3. Kom ni ihåg, när täljaren och nämnaren är lika så får de 1. Så det här är 1, den är 1. De är lika. Det är 1 och 1. Så den som är kvar där, vi har bara 3 upphöjt till 2 kvar. Det här är ett på något sätt bevis varför den här lagen stämmer. Okej, okay. vi tar det tredje. Vi kan börja med den här. Det Några av dessa kanske det inte ingår i de uppgifter som kommer att göra men de är viktiga att du måste kunna därför kommer du kommer att använda lite senare kanske i algebra. Okay. Så det är jätteviktigt att du kan då. Så här har vi till exempel eh, a och skjutte till nej, inte A. Jag kan 3 hela tiden 3 uppsköj till 2 och skjutte till 4. Det här betyder egentligen 3 uppskjut till 2, multiplicerat av 3 uppskjut till 2, multiplicerat av 3 uppjö till 2, multiplicerat av 3 och till 2 på grund av den här 4 där. Som jag skulle addera den genom att använda den här lagen. så är det tre upphöjt till 8. Men istället att du skriver på det här sättet, det är bra också om du kan tre upphöjt till 2 multiplicera med 4. Enligt i den här lagen. Alltså om du multiplicerar de två exponenterna så länge det är, det är i parentes. Okay? upphöjt till två 3 upphöjt till 2 och sen parentes upphöjt till 4 då kan du bara multiplicera dem. Det blir 3 upphöjt till 8. Ja, vi går vidare. Vi tar den här. Nästa. Vi skulle först ge situationen så här och visar jag det nästa. Så till exempel jag har 3x upphöjt till 4 till exempel. Vi tar uh, upphöjt till 3 bara då. Så har jag det är på alla tre. Jag kan ta det fyra. Det är inte så bra med alla tre. Så har vi 3x egentligen, betyder Multiplicera med 3x. Multiplicera med 3x, Multiplicera med 3x. Det är på grund av 3 då. Är på grund av den här 4 menade jag. Så om jag skulle räkna alla tre så jag har 3 upphöjt till 4 och x, x upphöjt till 4. Så om jag har, om jag har a, b upphöjt till x, då tar jag bara den upphöjt till x, a upphöjt till x, multiplicera b upphöjt till x som vi har gjort här hittills. Och den här färgen är nästan lika som den jag har gått igenom innan. Skillnaden bara är att det här är division och den jag har gått igenom är ju multiplikation. Men om jag skulle ha två femtedelar uppsjut till 3 till exempel. Det gäller ju 3, jag vet inte varför. Så har jag två femtedelar multiplicerat med två femtedelar. Multiplicerat med två femtedelar. Det betyder att jag har två uppsjut till 3 genom 5 uppsjut till 3. Så den här uppsjut till 3 och täljer en upphöjt till 3 och nämner en upphöjd till 3, exakt samma som finns i den här sidan. Okej, okay. vi fortsätter. Den här är en av de svåraste som eleverna tycker att det är lite för abstrakt att förstå. Men jag ska förklara varför. Negativ exponens, till exempel 03 upphöjt till 2 genom 3 upphöjt till 5. Då om vi använder den här så har vi 3 upphöjt till 2 minus 5 så har vi 3 upphöjt till negativ 3. Okay. Men om jag skulle expandera den så har jag 3 multiplicerat med 3 genom 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med, multiplicera med 3 och sen de här blir 1, därför de är lika. De här blir 1, de är lika. Så har vi bara 1 där i ja, Exponenten nu då är i täljaren och sen har vi 3 upphöjt till 3. Så den här också samma sak som 1 genom 3 upphöjt till 3. Men jag skulle titta på den här nu då. Hur jag ska förklara den är att 1 genom 3 upphöjt till 3. Så hur skulle jag förklara den är att genom att titta på den här. Det här är med osynlig äh, nämnaren 1, osynlig är Så har vi, om jag skulle byta plats på dem, där, och den här jag ska gå ner, då får jag den här, men den här ändrar jag till positiv istället. Så byter du platsen mellan täljaren och nämnaren och sen gör du positiv exponent istället. Det var den som, som jag brukar förklara till mina elever. Så om jag har 5 eh, upphöjt till negativ 2, det är samma sak som 1 genom 5 upphöjt till 2. 10 upphöjt till negativ 3, det är samma sak som 1 genom 10 upphöjt till 3. Det blir positivt. Okej, okay? nästa. Då har vi, där är nästa. Den här är ju. Ja. Även den här är svårt för eleverna att förstå. Jaj, okay. A upphöjt till 0, ett tal upphöjt till 0 är lika med ett Vi ska bevisa den. Vi har till exempel 4 upphöjt till 2 genom 4 upphöjt till 2. Det vet vi att när täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. När täljaren och nämnaren är lika då blir det 1. Men samtidigt om vi skulle använda den här så har vi 4 upphöjt till 2 minus 2 är lika med 4 upphöjt till 0. Det betyder att det är också 4 upphöjt till 0. Så det spelar ingen roll hur stort tal är det om det är uppskjut till 0 det är 1. Okej, okay. kom ihåg det. Alla tal som är uppe till 0 är ju 1. Jag har visat varför här. Så det är några lagar som du har, jag har gått igenom och du kan titta. som du känner dig redo så tittar du på exempel som finns i de sidorna 44 till 46 och sen du kan göra uppgifterna i 46 till 47, 1163 till 1178 och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra